Ja, om vi börjar med Janet Yellen då. Vi har ju fått besked tidigare här om räntehöjning. Vid dagens framträdande, finns det något som kan förändras i det hon säger? Nej, det tror jag inte. Det har ju kommit ganska stark konjunkturstatistik i USA under en längre tid. Framförallt arbetsmarknadsstatistik har ju sett bra ut. Det har känts egentligen rimligt att den här räntehöjningen skulle komma. Sen var det intressant att se hur marknaden skulle ta emot den. Och när räntehöjningen kom så var det en ganska stark börsdag, vilket kändes positivt att man tolkar räntehöjningen som ett kvitto på en starkare konjunktur, starkare intjäning hos bolagen och en högre vinsttillväxt är ju vad som krävs i USA när vi har en ganska högt värderad börs. Så att jag tror att det blir nog inte så mycket nytt ifrån Yellen, utan mer att hon fortsätter att motivera den höjningen hon gjorde utifrån en god amerikansk konjunktur helt enkelt.